God morgon hörni och välkomna till en ny dag i Lea Wallins värld. Denna dagen kommer vara fullspäckad, så häng med. Då har jag precis lämnat av Elvin för sista dagen på dagis. Fast du hörni, alltså ni får hjälpa mig med det här, för jag säger ju alltid dagis. Men jag får många gånger kommentarer, det heter inte dagis, det heter förskola. Och hur fungerar det egentligen? Heter det hela tiden förskola oavsett hur gamla de är? Eller heter det dagis när de är jättesmå och sen förskola fram tills de är typ så här 5-6? Jag har alltid trott att förskola börjar typ efter 5 års. 5 års och sen förskola. Kommentera så jag jättegärna reda på det. Jag har på mig keps idag för att jag tvättade håret igår. Och ska platta det. Alltså jag vet inte vad som har hänt här. Det har gått av totalt. Och ja, men så jag har på mig keps idag för att dölja min snygga frisyr. Jag ska fixa håret sen. Alltså jag har ju inte ens berättat. Men ikväll så åker vi ju till Sverige. Jag och barnen. Och det kommer bli så sjukt nice. Vi kommer fira jul hemma, nyår. Vi kommer vara ungefär 3,5 veckor i Sverige. I Skellefteå mestadels. Så att idag så ska jag packa. Göra klart allting som behövs göras innan avresa helt enkelt. Och det första jag är på väg mot nu. Det är Boston Spa. Och Boston Spa det är ett spa. Där jag kommer bland annat vaxa ögonbrynen. Göra massage. Liksom. Känna sig lite uppfräschad och ja, men lite snygg inför avresa. Så det blir första stoppet. Jag har precis parkerat här utanför Bostons spa. Och klockan är typ 7:50. Jag hoppas att det är öppet. Så himla skönt. Det var helt tomt med trafik. Det fanns typ ingen på vägen. Bara jag. Och så fanns det jättemycket parkering här. Jag älskar att vara tidigt ute. Okej, jag sitter nu här och väntar på min tur. Men hörni, alltså jag har så ont i magen. Jag ska berätta mer om det sen. Men ja, det första jag ska göra är då vaxning. Och sen ska jag göra massage. Men alltså min mage bubblar och den mår inte bra. Så jag undrar hur det ska gå. Typ massage, massera på magen. Så bara, pju. Ja, jag hoppas att det kommer gå bra. Men ja, det känns lite så här riskabelt. Men jag mår, ja, och så mår jag lite illa. Men det ska i alla fall bli skönt att koppla av, om jag nu kan koppla av. Det ska bli skönt att bli lite hårfri. Jag ska visa er för- och efterbild på ögonbrynen. Så där är ni, nu har jag precis vaxat ögonbryn, ben och diverse. Så här blev det alltså resultatet. Det känns så himla rent och fräscht efter att man fått bort allting. Men nu är det dags för massage. Alltså hörni, jag har lite små panik. Jag ska alltså göra 1,5 timmes massage nu. Nu sitter jag på toaletten och... ja, jag ska squeeze ut lite pruttar. Nej, men allvarligt talat, jag har så ont i magen. Jag vet inte hur en och en halv timmes massage kommer gå ihop med lite magont, en del magont och fruktansvärda pruttar. Så jag får inte prutta för att det luktar fruktansvärt. Ja, men jag ska i alla fall njuta nu av min underbara massage. Vi ses efteråt. Wow, det här var verkligen den bästa massagen jag typ har gått på någonsin. Alltså hon var så himla duktig. Om ni undrar vad det är som bollar runt här, det är Liams lilla julkula. Men hon var så himla duktig, men alltså ni ska veta vad som hände. Jag filmade ju när jag var på toaletten. Ja, jag hade ganska lös mage. Och det visade sig att det inte fanns något toalettpapper efteråt. Så jag fick liksom gräva i väskan och så letade jag efter något som jag kunde torka mig med och hittade en teckning från Elvin. Aj, men det gick bra i alla fall och jag klarade mig genom massagen utan allt för mycket obehag. Men nu måste jag dra vidare. Jag sitter nu på parkeringen till kontoret och jag väntar på GT för att han kommer komma med Elvin alldeles strax. Men det var så gulligt för att när jag skulle betala idag för mitt liksom massage och vaxningen, så GT hade tydligen varit där tidigare, eller tidigare, under tiden jag var på massage. Så hade han klippt sig och då skulle jag liksom betala och hon bara, han har redan betalat. Jag bara, va? Som att jag är så generad. Det var jättegulligt tyckte jag. Nej, men vi ska försöka styra ihop någon lunch. Jag ska tanka bilen här på kontoret. Lite kul. Och ja, de kommer väl snart, så bara hänga här i bilen tills dess. Okej, vi har kommit fram till våran lunchplats för dagen. Och Abel, han ville säga hej. Så här får han säga sitt hej. Hi. Say hi. Hello, this is Abel. Follow my channel. I don't have one yet, but I'll get one. You funny ass. Okej, så nu ska vi in och äta hamburgare en sista gång innan Sverige. Så här har vi GT's nyklippta frisyr. Och Elvin som sitter och ser på film. Och här borta har vi Abdu.
Och Abel, by the way, han är singel. You're single, right? Oh, really? Yeah. I am. I'll write the phone number down here. Just kidding. Okej, vi har fått in maten nu. Jag har beställt en vegansk hamburgare med bara grönsaker och sallad. Och så har vi en hamburgare. First chips? Okej. You rock my boat when you hold me so tight. The world just disappears in front of my eyes. I'm telling you why. This ain't no madness. The smoke and the mirrors are memories. Now the sun's come down like a river rushing. Hej, min sötnos. Hej. Ska du åka flygplan idag? Mm-hmm. Någon som är taggad. Jag har precis kommit hem nu och det är dags för mig att lägga i ett kol. Vi lämnar hemmet om typ 3-4 timmar. Jag har inte packat, jag ska platta håret, lägga upp en video och så. Och ta hand om mina små pojkar också, så att det är lite stressigt. Så det är bäst att köra igång. Alltså, hur söt är du då? Hur heter du då? No like. Alltså jag har ju precis kommit på att typ hela den här vloggen har gått och jag har inte ens berättat vad som har hänt. Jag har blivit matförgiftad och det är därför jag har pratat om prutt och bajs typ hela den här vloggen. Men det var för... Idag ska vi resa, så det var ju dagen innan, det var igår. Jag blev riktigt sjuk, jag hade typ feber och alltså kallfrossa, det var... Ska vi se, nu ser mig. Det var vidrigt, jag hade feber och mådde skit illa. Alltså jag hade magknip. Jag kan inte prata samtidigt som jag skriver lösenord. Men i alla fall, så jag mådde riktigt, riktigt dåligt. Så att jag hade panik. Alltså jag hade så mycket panik. För jag tänkte så här, hur ska jag kunna resa med två små barn själv? Med magsjuka, eller så här, med matförgiftning. Alltså jag kräktes på natten. Igår. Jag hade ingenting i magen för jag mådde illa hela dagen så jag kunde knappt äta någonting. Jag kräktes upp galla. Alltså det var så vidrigt och jag hade diarré, jag hade magknip. Alltså det var så hemskt. Hela dagen igår låg jag typ i sängen och alltså hade så här feberfrossa. Så jag hade panik igår och tänkte att det här kommer aldrig gå. Vad har jag blivit för sjuk? För jag förstod liksom inte vad är det här. Sen förstod jag att det var matförgiftning och idag, alltså det är helt otroligt. Jag mår typ bra förutom magen är lite, ja sådär. Men jag mår i alla fall mycket bättre. Men nu sitter jag i alla fall framför datorn och ska försöka. Jag ska egentligen bara redigera frontbilden och skriva lite text. Men en annan grej jag också tänkte berätta för er är för er som har lockigt hår. Sover ni, jag tvättade håret igår. Sover ni i sina flätor så är det så himla mycket enklare sen och plattare. För jag ska nämligen platta mitt hår alldeles strax. Men kolla. Det blir liksom mjukt och glansigt och fint. Det blir inte så här frissigt och fluffigt. Så sov i flätor. Jag tror jag sagt det i någon tidigare vlogg också. Men ett bra tips kan man aldrig höra för många gånger. YouTube-video, check. Alltså, det här är typ lite sjukt. Jag håller på att packa. Jag börjar med barnens kläder. För jag kommer ha väldigt lite egna kläder. Och då skulle jag packa. De här väskorna ska vi ta med oss. Och typ ta med oss grejer som vi köper från Sverige. Men då inser jag att här i så har jag grejer som är ouppackade från förra gången vi var i Sverige. Barnens kläder. Och gud vad jag har letat typ den här skjortan. Jag bara, var tusan är den? Ja, här har vi då alla kläder som vi hade med oss sist. Är inte det sjukt? Jag har lagt upp här på sängen vad som ska packas. Det är inte så jättemycket grejer. En del, sådär. Eftersom vi garanterat kommer köpa en hel del i Sverige så är det lika bra att ta med så lite som möjligt. Men det jag ska göra nu det är alltså att packa ut förra resväskan från Sverige och packa in den nya. Ut med det gamla, in med det nya. Åh herregud, alltså jag har glömt bort hur jobbigt det är att packa. Även fast jag packar väldigt lätt så har jag typ ont i ryggen nu. Jag har på en härlig massage idag. Det jag har kvar att göra nu det är att platta mitt hår. Jag har packat klart. Jag har packat själva storbagaget färdigt. Så det ser ut så här. Nu är det bara handbagaget som jag ska... Så nu är det bara handbagaget som jag ska packa klart. Så sen är vi redo att ta oss mot kallare breddgrader. Jag tänkte avsluta den här vloggen nu. För jag tänkte nog vlogga helt garanterat själva resan. Och kanske en dag i Stockholm. Så att det kommer en uppföljning. Och kanske tre delar av den här... historien att åka till Sverige. Så tack så jättemycket för att ni tittar på den här videon. Vi ses imorgon igen med en ny vlogg. Puss, hejdå!